Tjena, det är Hampus här igen. Och välkomna till Spår. Och jag har pausat här, men vi startar igen. Jag tog nyss över den här staden. Och jag har flygplan. Nej, men seriöst, jag har faktiskt flygplan. Jäkligt många dessutom. Ska vi städa upp här lite först. Vem har stökat ner så mycket här alltså? Det kan vara att det stora bomben jag sprängde här förut, men jag tror inte det är den. Sätter dem här lite fint så, bla bla bla, lite fint där, så där, så någonting. Och shit, vad lite pengar jag har. Kanske dags att man tar lite kryddgejs där kanske. Dollarstad 4, fick ju större inkomst. Men tack för det. Och ni tar den där. Men kan inte ni ta sån eller? Varför kan inte de ta sån? Men då gör vi en båt då. Då gör vi en båt. Har vi någon som kan göra en båt här kanske? Den här staden kan göra en båt, ska jag säga. Så, du, min vän. Du kommer att ta den här. Så. Så kan ni resten bara vila här lite. För ni kommer... Ah, ni kan behöva inte vila mer. Ni kan ju bara åka och ta över den här staden här kanske. Den kan inte vara så stor. Den kan vara mest skit här och så. Varsågoda. Ta för den. Gillar ni min dans? Jag vet, jag har övat veckor på den, så... You better like it. You don't. I will come to your house tonight. And... sleep on your pillow. Eller någonting. Ja. Går det bra, eller? Alltså, jäklar, vad fort... Nej, det var inte alls fort. What? De skadas ju. Men vart ska... Vad gör ni? Varför står ni bara där? Hjälp till! Hjälp till! Ta över staden! Varför står ni bara där? Men alltså, när alla väl attackerar, då går skitfort! Titta här! Titta hur snabbt en byggnad bara ryker! Titta på den här mätaren här, vänta. Det är nu alla kommer hit. Alltså, det bara mejas. Jäklar. Ja. Det är premiären för den här popfiltret här fortfarande. Det är samma inspelning som jag gjorde förra videon alltså, så jag vet fortfarande inte hur det kommer låta, så men förmodligen kommer det låta bra. Jag gjorde en del tester innan och då lät det bra, så okej, okay, det var den det. Vi får nog ta och fixa till den här med, tror jag. Den verkar vara lite nermejad den här. Fast jag fortfarande fixat den här staden här, så det kanske jag borde göra. Här kunde jag lägga till för sådana, nej. Okej, okay. Då tar vi lite hus kanske. Ett hus där. Nej, vi testar en sån där kanske. Så. Och sen kanske en sån där. Ja. Sen ett hus. Sen ska vi ha en underhållning till. Nej, vi ska inte alls ha ett hus där. Vi ska ha en underhållning där. Men kom igen. Underhållning. Jag gillar underhållning. Sen ska vi ha ett hus. Och sen ska vi ha en fabrik. Men det går inte. Så vi ska inte ha en fabrik. Det har varit full nu, va? Nej, eller? Fast, nej, det fanns ingen plats. Öschiken heter den här staden. Det är bra. Okej. Okay. Men mer luft, varför inte? Varför inte? Det går bra här borta, ja. Santa Grus firar, vilket just är inkomst. Men det var ju kul att höra, hörni. Det var ju kul att höra. Mörna filar, vilket firar, vilket så filar. Mörna firar. Så jag skulle kunna ta den här ändå. Ja, du kan ju döda den här först kanske. För den här verkar ju... Åh, oh, gud vad fort den dog. Men vi tar den här staden alltså. Jag tycker vi ska ta den här staden alltså. Det är... Jag känner verkligen för att ta den här staden. Vad är det här? Prylbomb. Den är för många större byggnader fordon. Och kan hjälpa till att erövra städer. Det här ska bli kul att se. Kom nu, bomb. Den kom här. Jag tyckte jag såg den. Det är typ en missil eller någonting. Oh, jäklar! Den tog hela staden! What the fuck? Men huset i mitten klarade sig. Det är ju väldigt rimligt. Men det är bra. Det är bara bra för mig. Jag är inte så bra på beatbox, men... Det kanske ni hörde. Du har gällat den här militärstaden. Det kommer förbli en militärstad. Du, det var ingen överraskning. Nu städar vi här.
What? Vad är det här? Garbage? Kan man inte ta bort dem här eller? Kan man inte städa upp dem här eller? De här kan man ta bort men... So what the fuck? Bara skräphögar, kan inte ta bort dem eller? Så himla dumt. Nu sätter vi en blomma här bara för det. Och en sån här. Nej, det ska vi inte alls, det är bara att slösa på pengar. Sätter vi försvarsdom kanske är bättre. Nej, vet du vad som är bra? Att sätta ut försvarsdom. Nej, det är inte alls. Att sätta ut fabriker. Och hus. Och ännu mer underhållning. Så vi inte satt ut någonting än. Och hus igen. Och fabriker igen. I'm crazy. Nej men öj. Kan man sätta den här? What? Alltså den här skräphögen är ju vägen. Men va? Den är ju vägen. Hur ska jag kunna... Men skämtar du eller? Är det så det är att det är... Skräp i vägen så att jag inte kan sätta ut stadgrejen. Alltså, what the fuck? Jag har med om det förut. Var det bra eller? Kan vi inte ta den där kryddgejsen när den håller på? Vadå, i min båt dör? Den som hade till att ta den där med, är den dör? Hur kunde den dö? Ja. Men jag gör så här. Vi bara fortsätter ta städer. Det är bara 2 kvar nu så vi kan ta dem. Okej, okay, ta den här staden. Jag är stolt. Det är bara en kvar nu. 2 kvar, men jag sa fel. 2 kvar. Sen är vi inne i Wimdfasen, det. Wimdfasen, va? Nej, men bra. För inte att levande. Så ska vi... Ja. Åh, oh, det var ett gammalt glas. Åh, oh, shit. Smakar damm. Varför inte ta undan det förut? Ja. Går det bra här, eller? Alltså, jäklar vad fort det går. Titta här. Och så är det armin. Det är inte så konstigt än. Alltså, jäklar vad fort det går. Nu är snart staden tagen. Så kan man säga. Staden är snart tagen. Alltså... Det här går ju för fort nästan. Alltså, jag känner mig så OP, men jag vet inte. Det är bara jag. Det blir lika bra att ta den här andra staden här borta. Eller ska vi kanske renovera så? Nej, skit i det, vi renoverar. Vi är snart färdiga. De attackerar min stad. Vi måste hjälpa dem. Och shit, just den här staden som inte har någonting på sig. Det är bra. Vi förstår. Jag tror att det är dags att sluta strida. Vi accepterar gladeligen att du ger upp mig, men... Nej, men det är inte så jag tror att de här beter sig egentligen, men... Vad säger ni? Ja, det gör vi. Du har uppnått världskära välde. När du är redo att utforska vidderna bortom din hemplanet, klicka på gå vidare till rymdknappen och var redo på avgång. Klicka här för att sätta igång ditt rymdforskningsprogram. Du skickas till skaparen för att skapa ett skepp till en jungfrufärd. Ändringar kan göra senare i valförstörd eller koni i ditt imperium. Ja. Det här rösten har jag snappat upp från något möjligt mech-spel, någonting jag menar. Men vad säger ni? Ska vi köra eller? Vi har 10 minuter kvar, vi kan ju lika gärna köra. Vet ni vad? Alltså... Jag tror jag ska avsluta här. För grejen är så här, jag vet fortfarande inte hur videon kommer vara eller hur ljudet kommer vara för eftersom jag inte använt den här förut. Men det vi kan göra, vi skulle kunna fixa, fast de har nog ingen betydelse sen, tror jag. Jag vet inte. Jag tror inte det. Ja, ni firar, det är väldigt bra. Nej, men jag måste faktiskt säga hej då nu, tyvärr. Nej, men vi syns i nästa del. Och då ska vi gå vidare. Det är din fasen. Fast vad blir det för det? Det blir typ tisdag. Nej, vad blir det? Den här bilden kommer vändas sen när jag i videon. Så om ni... Den knappen där nere, vänta. Den knappen där nere. Okej, okay, i alla fall. Tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar. För att utmarkera videon. Och dela. Så syns vi i nästa del. Och nu ska jag lägga mig. Så...
Hoppas ni har haft en trevlig dag. För det har jag. Så, hej då!